Ja, hej och välkomna till Lennart Talks och den flygande rapporten från Köln. Idag har vi med oss en elitidrottare för detta i alla fall. 26 år som elitdomare, varav 5 hockey-VM, ett OS i Turin 2006 och 3 junior-VM. Thomas Andersson, välkommen in till Lennart Talks. Tack så mycket, tack. Ja, vi står ju här och har varit på och sett lite matcher här på VM. Ja. Vad tycker du har varit bra med arrangemanget? De gör lite extra mer än att bara sälja själva matchen. Det är bra musik, de har lite kisscam, det är freezecam. Det är lite runt om som gör att matcherna blir lite extra. Och vad tycker du att SHL ska ta med sig av det här då? Jag tycker att de kan komma hit och titta och se hur arrangörerna gör det här. Göra lite mer när de här domarna blåser av och spelarna bara byter. Så att man har lite mer att titta på och göra. Och lite fränare musik och ja, lite sådana saker. Det här med kisscam, är inte det lite mycket NHL för Sverige? Jag tänker på hur svenska supportrar och det känner. Nej, det tror jag inte. Vad fan säger man? Måste ju våga lite. Och kisscam, kissar dig Thomas eller kyssar dig, det spelar ingen roll. Är det någonting här på VM som arrangörerna gör som vi inte ska plocka hem? Ja, de går ju runt och säljer öl på läktaren här. Och jag vill egentligen inte för att det ska vara alkohol på idrottsanläggningar. Men vi har ju öl och vin och sprit på idrottsanläggningar i form av barer. Jag kan tycka ändå att Sverige borde kanske prova ett sånt här begrepp. Att man kan sitta kvar i sina, på sina platser, köpa en öl. Om det fungerar, är det visat att det inte vi svenskar kan sköta sig som de flesta människor gör här, ja då får man väl sluta med det. För att nu är det så att man ska skynda sig från läktaren, springa in i en bar, dricka snabbt som sjutton en öl och så ut på läktaren igen. Sprit och alkohol finns där. Det kommer nog alltid att finnas där. Så att, ja, kanske en grej man borde testa. Man kanske dricker lite lugnare till och med. Jag tror faktiskt det. Att vi blir lite mer balanserade. Vi svenskar, vi kastar oss in i en bar och sveper en öl. Och man kanske blir full av bara den anledningen. Istället för att kanske sitta kvar i läktaren och prata med sina kompisar. Hur har perioden varit? Ja, och sådär. Ja, om vi går in på vårt svenska landslag då. De har ju vunnit en match, förlorat en efter förlängning och förlorat en efter ordinarie tid. Tar de sig till slutspelen för de här grabbarna? Ja, men det gör de. De kommer att få möta Norge i en kvartsfinal tror jag. Och då slår de ut Norge med 3-1. Norge är inte så tokig. Svenska landslaget, jag såg dem igår mot USA. Bitvis väldigt bra. Gjorde mål, låg på och sen pang, något skitmål liksom bakåt. Så att, jag tror faktiskt på Sverige att de tar sig till en semifinal. Sen, ja... Det är så små marginaler när du kommer till slutspel vad som ska hända. Men kommer man till en semifinal så då vet man aldrig. Det kan lika gärna bli guld som att bli fyra. Om vi nu hamnar mot Norge då så kan det ju faktiskt vara så att Frankrike ställer till det för gruppettan här. Så att de får åka till Paris istället för Sverige. Är det en fördel? Ja, det är väl alltid bra att vara kvar på samma ställe. Så att, det är väl i så fall bra för Sverige om Frankrike tar sig vidare. Och roligt också för VM om Frankrike tar sig vidare. Såklart. Mm. Tack ska du ha och så får du springa iväg och försöka hitta en biljett nu till den här matchen. Ja, men nu ska vi se Danmark mot Slovakien här. Ja, det är spännande. Sen åker vi hem imorgon. Liten kort resa men alltid kul att vara på VM. Ja, ja det var allt vi hade för idag här och vi återkommer imorgon med nya spännande intervjuer. Vi får se vad det blir då. Ha det kul och kryssa lugnt.